Det bästa med mitt jobb är att det är väldigt fritt. Man jobbar i två olika verksamheter, både i skolan och på fritids. Och sen har vi alla härliga elever som man får möta varje dag. Ett väldigt varierat jobb. Bodens kommun är ju bra för att vi har ju två kvalitetsutvecklare i kommunen som arbetar med oss med nätverksträffar regelbundet och de är med på våra möten. Lärare i fritidshem är något för dig som tycker om att vara ute, att vara kreativ, att arbeta i två olika verksamheter som både i skola och på fritidshemmet. Och du har väldigt roligt med eleverna.